Välkomna tillbaka till valårets allra första tv-sända partiledardebatt där vi just debatterat klimatet. Och ni får gärna vara med och diskutera under hashtaggen TV4-val. Nu ska det handla om det grova gängvåldet som fortsätter att öka. Bara i januari har det skett 29 skjutningar i Sverige. Vad vill politikerna göra åt det? Ska straffen skärpas för unga kriminella och hur ska tryggheten öka i Sveriges utsatta områden? Det ska det handla om nu. Och Marcus, det här är en viktig valfråga, eller hur? Ja, definitivt. Det här är ju en riktigt het potatis i svensk politik, brottsligheten. Samtidigt så håller partierna överens om en ganska många olika saker. Till exempel har det skett en rad straffskärpningar de senaste åren. Och en sak som alla partier är överens om det är att det behövs fler poliser i Sverige. Regeringen har satt upp ett mål om 10 000 fler poliser från 2016 till 2024. Och enligt polisens egna siffror är man uppe i 6 000 nya poliser nu. Men ni kan se här den gula kurvan, civilanställda. Det har ökat betydligt mer än vad de utbildade poliserna har gjort här. Den blå kurvan. Samtidigt så har vi ju en annan kurva här som är riktigt intressant och det är ju poliser per 100 000 invånare. Och där ser vi att det är nästan oförändrat de senaste åren. Och det beror ju på att Sverige har haft en ordentlig befolkningsökning också de senaste åren. Tyvärr är det så att Sverige har stora problem med den grova brottsligheten. Och här ser vi dödsskjutningarna i flera europeiska länder och Sverige sticker ut ordentligt här per miljon invånare med den röda stapeln. Och tittar vi på tidsperspektivet under flera års utveckling så ser vi att Europasnittet, ja där har ju dödsskjutningarna minskat. Samtidigt som Sverige tyvärr har gått i motsatt riktning och ökat. Och tittar vi på alla avlidna i dödligt våld, inte bara dödsskjutningarna, ja, då ser vi att då ligger Sverige närmare mitten här bland de europeiska länderna. Men på tidsutvecklingen så har det ju minskat här i Europasnittet samtidigt som Sverige har ökat de senaste åren. Och det här med den grova brottsligheten, det handlar inte om pensionärerna, det handlar inte om kvinnorna, utan en väldigt tydlig grupp. Det är män och det är unga män. Både de som utför det här våldet, men också de som drabbas. Och här har vi 20-29-åringar som har dödats i skjutvapenvåldet. Och titta här, Sverige sticker ut ordentligt på den här bilden. Och en sak där de svenska partierna är ganska splittrade, det är när det gäller straffen för de unga brottslingarna, de unga grova brottslingarna. Där skiljer sig partierna åt en hel del. Ja, tack Marcus. Ebba Busch, vi börjar med dig. Ni vill ju att unga brottslingar ska få hårdare straff och i särskilda skäl så ska en ung person under 18 år kunna dömas till fängelse i 15 år. Varför? Därför att det handlar om att få till ett skifte som ställer sig på brottsoffrets sida. Den här debatten kan ju låta hård. Strängare straff där, bort med rabatterna där och så vidare. Men i grund och botten så handlar det här om att stå upp för människovärdet och att vi behöver ha en lagstiftning som faktiskt står upp och finns där när man är som mest utsatt, när någon kränker det människovärdet. Och det har vi tyvärr inte idag. Regeringen talar mycket om att man har skärpt straffen, men långt ifrån tillräckligt med resurser. Tack, för polisen Ebba Busch. Nooshi Dadgostar, ska en person under 18 år kunna dömas till ett långt straff? Så en person som begår ett så allvarligt brott som att till exempel mörda en annan person måste ju få mycket stora konsekvenser. Den måste bort från gatan. Den ska inte fortsätta terrorisera i bostadsområdet. Vi ska skydda de människorna. Det de här gängen krigar om, det är pengar. Och det handlar om narkotikapengar. Alltså bara i Stockholms innerstad köps det narkotika för 30 miljoner kronor i veckan. Det är det här det i grunden handlar om. På nattklubbar, på restauranger så tar människor narkotika hela tiden. Din tid är så ute där. Jimmy Åkesson, om vi återgår till det här med att straffa unga personer. Ni vill ju också sänka straffmyndighetsåldern. Ska 13-åringar också kunna sitta i fängelse? Framförallt ska vi ju inte sätta grova kriminella ungdomar på öppna hem med öppna grindar där de kan passera och gå lite som de själva vill, utan det, precis som sa så här, det krävs rejäla konsekvenser. Och det är också, det pratas mycket om det preventiva förebyggande arbetet. Jag vill hävda att straff är också preventivt arbete. Det avskräcker och man ser till att det får konsekvenser om man begår ett allvarligt brott. Och det tror jag är det absolut viktigaste här för att få unga att inte hamna på den sidan av lagen. Att det får konsekvenser om du avviker. Tack. Märta Stenevi, delar du uppfattningen att straff avskräcker unga?
Nej, vi ser att de här allra grövsta unga kriminella, där behöver vi längre straff för att de inte ska komma ut och begå nya brott. Men vi måste samtidigt komma ihåg att var och en av de ungdomar som skjuts ner på våra gator, de har för inte särskilt länge sedan varit ett barn i en skolklass nära oss. Om vi inte fångar upp de barn som går i skolan idag, då kommer vi att ha nya ungdomar om 10 år som är ute och skjuter varandra. För när vi dömer en ung person, då har redan brottet begåtts. Vi vill ju att brottet inte ska ske. Om vi ska ha ett äkta brottsofferperspektiv, så måste vi ju förhindra att brottet begås från början. Tack så mycket, Magdalena Andersson. Alltså, vad går din gräns för hur unga barn som ska straffas också? Ni har ju tagit bort ungdomsrabatten för unga myndiga mellan 18 och 20, men inte längre så att säga. Varför? Det tittar vi också över nu, utreder. Vi ska ha hårda straff i Sverige. Begår man grova brott, då ska man få ett hårt straff. Och vi ser ju en normupplösning bland unga kriminella idag, där vi ser de här skjutningarna, vi ser sprängningar, vi ser förnedringsrån. Det är ett gift som förgiftar vårt samhälle och gör att människor blir brottsoffer, dödsoffer, och att systrar och bröder får begrava sina yngre eller äldre bröder. Det här måste få ett slut. Och det är därför som regeringen nu vänder på varje sten för att knäcka gängen och bryta segregationen, som är grunden till det som sker. Ulf Kristersson, delar du den här bilden att det just är de här långa straffen som det handlar om? Jag tycker vi ska ha danska straff på svenskt grovt kriminella. Då hade man dömts till mycket, mycket längre straff. Då fick svenska 17-åringar fick 20 års fängelse. I Sverige hade de fått 4 års sluten ungdomsvård. Det är helt oacceptabelt. Tusentals föräldrar har de senaste åren fått hem sina barn efter ett rån. Jag tror att de barnen förlorar något mycket, mycket mer än en jacka och en mobiltelefon. De förlorar trygghet. Ungdomsrabatten måste bort, och det är inte som Magdalena som säger att de tar bort den, inte alls. De behåller dem för de allra, allra flesta brotten. Annie Lööf. Men, unga grovt kriminella ska göra kännbara straff, punkt slut. Och Centerpartiet, vi vill ta bort ungdomsrabatten för de unga som är återfallsförbrytare och som begår väldigt grova brott. Det är viktigt av många olika anledningar, men framförallt så är det viktigt att markera hårt och resolut. Men det är intressant att när Danmark nämndes, för att där kan man inspireras av hårdare straff, absolut. Men jag tror också vi ska inspireras av deras förebyggande arbete. Den forskning som kom nyss visar ju att det är just skolan och förebyggande arbete som har gjort att de har lyckats knäcka gängen. Och det ska vi också inspireras av. Tack, Nyamko Sabuni. Ja, de ska sitta inne länge. Det skyddar dem själva, det skyddar men också kring samhället. Och vi menar att de ska sitta i särskilda ungdomsfängelser. För det är helt oacceptabelt att grovt kriminella unga sitter inlåsta tillsammans med utsatta barn. Så att de här måste ha egna särskilda fängelser. Ta alla de här dyra ägodelar de har, ta bort de här straffrabatterna. Men viktigast av allt, det är att se till att investera i skolan. Därför att den som klarar skolan, den kommer inte låta sig rekrytera till kriminella gäng. Jimmy Åkesson, det saknas ju forskningsstöd för att just långa straff avskräcker unga från brottslighet. Spelar det någon roll för dig? Framförallt så håller man ju dem borta från områden där de kan begå brott. Det är ju det absolut viktigaste. Det finns flera olika skäl till att vi ska ha hårda straff. Det ena handlar om såklart att upprätthålla lagen, och det handlar om brottsoffer, men det handlar också om att få bort farliga människor från gator och torg så att de inte kan trakassera, råna, skjuta, mörda laglydiga, hedliga medborgare. Det är liksom själva skälet till att vi måste få bort de här människorna från gatan. Sen är det är ganska fascinerande ändå att höra 7 partier som har innehaft regeringsmakten de senaste decennierna och säga att nu ska vi göra det här. Det är trots allt de partierna som har sett till att det har blivit så här en gång i tiden. Märta Stenevi, det låter som ni är eniga här, men ni vill ju behålla straffrabatten för dem under 18. Vi ser att vi kan behöva längre straff inom vården, inom ungdomsvården, för att de här allra grövsta brottslingarna också inte ska komma ut och begå nya brott. Men jag vill också referera till Danmark, därför att det som är väldigt tydligt där, det forskningen visar, det är att det är inte de hårda straffen som har gett det resultatet som nu flera vill peka på, utan det är just de förebyggande tidiga insatserna. När man kan fånga upp barnen väldigt tidigt i förskolan eller i förskoleklass, ja, men då har vi också möjlighet
och stoppa brott. Och målet här måste ju ändå vara att vi ska hindra brotten från att begås överhuvudtaget. Fast det där stämmer ju inte, därför att vi ser i Danmark att nu har man då låst in hundratals gängkriminella och man har fått ner antalet skjutningar. Vi fick låsta in ett antal gängkriminella också i Sverige efter att då utländsk polis har identifierat dem, och då har man också fått ner skjutningarna i vissa delar av landet. Så att visst hjälper det att låsa in farliga människor. Men gängen har på 10 år gått ner till en tredjedel, och det beror på de tidiga insatserna, och det här har en forskare följt. Men en människa som sitter i fängelse kan inte skjuta ihjäl en oskyldig människa. Nej, men det är ännu bättre om de inte skjuter till att börja med, inte sant? Tack för det replikskiftet. Jo, men alltså, jag har jobbat i svensk socialtjänst. Jag har mycket stor respekt för socialtjänstens förmåga att hjälpa, ska vi säga, familjer med vanliga sociala bekymmer. Det är viktigt. De är inte rustade att ta hand om grovt kriminella 15-åringar. LVU i egna hemmet till exempel, det är ett skämt, ärligt talat. Det är ett allvarligt skämt, därför att de kan fortsätta begå brott på det sättet. Jag tror vi måste inse, tillbaka till ungdomsrabatten. Ni tar inte alls bort ungdomsrabatten. Den 18-åring som hotade en polis, hotade ett vittne och misshandlade en polis, skulle fortsatt få ungdomsrabatt med er politik. Det är oacceptabelt. Magdalena Andersson. Jag hör ju att det råder ganska stor enighet om att vi ska ha hårda straff i Sverige och att vi ska skärpa straffen och också att vi ska bygga ut polisen. Problemet är ju att, jag menar, både Kristersson och Jimmie Åkesson, de pratar bara om halva problemet och har därför bara halva lösningen. Vi ska ha hårda straff, vi ska ha många poliser. Men det vi ser nu, det är att när gängkriminella sitter bakom lås och bom, då kommer ju nya generationer in och rekryteras in i kriminaliteten. Och här måste vi satsa mer på åtgärder för att stoppa den nyrekryteringen. Men frågan gällde ungdomsrabatten. Ja, men vi har ju tagit bort ungdomsrabatten på grova brott för de som är över 18 år. Och vi tittar nu också på om man ska göra ytterligare på de som är under 18 år. För det är helt tydligt. Begår man grova brott i Sverige och är en fara för människor runt omkring, då ska man inte röra sig fritt i samhället. Vi ska återkomma till hur vi förebygger kriminaliteten. Men Annie Lööf, de flesta omyndiga då som döms för brott idag, de handlar ju i sluten ungdomsvård. Och ni vill att kriminalvården ska ta över ansvaret för de här ungdomarna. Varför då? Ja, men vissa av dem, just för att det är så pass grovt kriminella ungdomar vi pratar om. Alltså, när man lyssnar på den här debatten så ser man ju framför sig kanske vanliga tonåringar, barn och ungdomar. Det är inte de vi pratar om. Vi pratar ju om de som systematiskt återfaller i att mörda, råna, våldta. Alltså riktigt grova kriminella. Och för dem behöver vi se till, om man återfaller i brott så vill vi ta bort ungdomsrabatten. Men jag tycker att det blir lite andefattigt här, för vi måste också se till att de inte begår brott och jobbar väldigt mycket med det förebyggande. Vi ska komma tillbaka till det, Ebba Busch. Jag pratar igen om det förebyggande, men faktum är att efter 7 år med Magdalena Andersson vid rodret, nu ska man vända på stenar. Alltså den enda stenen som ännu inte har vänts på, det är ju Magdalena Anderssons egen regering. Och den stenen, den kan bara väljarna vända på. Och Magdalena Andersson är svaret skyldig varför man säger nej till så många av de punkterna som poliserna själva efterfrågar för att kunna stå upp för brottsoffrets sida, för att kunna få fast kriminella. I det här uppropet efter att polisen Danman brutalt mördades, så är det över 3000 poliser som efterfrågat de här verktygen som Magdalena Andersson säger nej till. Varför då? Nooshi Dadgostar, vi var ju inne på det i alla fall här, och det handlade om vem som ska ta hand om de här dömda ungdomarna. Ni vill ju ha kvar den slutna ungdomsvården, ungdomshemmen. Varför då? Det viktigaste uppdraget, det är ju att avbryta en ung människas kriminella livsstil. Det är det absolut överlägset viktigaste. Och där får man ju tänka på vad det innebär att till exempel tutta ihop många unga kriminella på en och samma plats. Det ska man inte göra, därför då blir de ännu mer kriminella tillsammans. Det finns ju den typen av övervägande med unga människor. Men det jag också tycker är viktigt är att så länge det finns så här mycket pengar i narkotikahandeln, så kommer det komma en person omedelbart efter att en annan är fängslad. Nej, men jag lyssnar på Magdalena Andersson och hennes regering som i 8 år tid snart här och sagt att de ska knäcka gängen. Det enda de har lyckats göra, det är att knäcka svenska elkonsumenter. Vi behöver maktskifte. Det behövs borgerlig justitieminister, men en sådan behöver stöd av liberal utbildningsminister, för det är bara investering i skolan som vi också kan använda det som vaccin mot kriminalitet. Och vi behöver också tala om föräldraansvar.
Föräldrarna behöver ta ansvar för sina barn. Föräldrar behöver lära sig svenska för att vara delaktiga i sina barns liv. Föräldrarna behöver se till att barnen kommer till skolan. Allt detta är också lika viktigt. Och den förälder som tillåter att det begås kriminell verksamhet i hemmet, de ska kunna vräkas från bostaden. Tiden är slut. Vill du ha en replik där? Det var några varv sedan, Magdalena Andersson. Ja. Varsågod. Ja, men det har ju... Efter de här åren så ser vi ju att det är många grovt kriminella som nu sitter bakom lås och bom. Det är ju fler som sitter i fängelse än någonsin tidigare. De sitter i längre straff än någonsin tidigare i modern tid. Men det vi ser är att nya generationer rekryteras in i de kriminella gängen. Och det måste vi bryta. Med skolan som Nyamko Sabuni talar om, med socialtjänsten, men också genom att föräldrarna går till men jobbet. Varför säger ni nej till visitationszoner? Varför säger ni nej till utökad häktningsrätt för gängkriminella? Varför säger ni nej till utökad kameraövervakning? Varför säger ni nej till anonyma vittnen? Varför säger ni nej till alla dessa åtgärder som vi vet att polisen skulle ha nytta av här och nu? Jag pratar gärna om det förebyggande, pratar gärna om föräldraansvaret, pratar gärna om hur vi bryter segregationen. Men vad gör ni för att stå upp för brottsoffret nu? För att ställa er bakom de poliser som står i frontlinjen? Ni säger nej. Ni säger nej efter 8 år. Varsågod och svara. Under de här 8 åren så har vi skärpt över 60 straff. Vi har gjort ytterligare 30 handlingar att de har blivit kriminella. Resultatet ser vi att många brottslingar nu sitter bakom lås och bom. I vår kommer vi gå fram med ytterligare förslag om att skärpa lagstiftningen kring vittnen. Vi ska utvisa fler brottslingar. Vi skärper lagen om kniv, vad gäller knivar, så att här har vi ju jobbat intensivt och jag tvekar inte en sekund. Men du duckar frågan i den här riktningen. Du duckar frågan. Men jag säger att svenska inte en sekund och fortsätta i den här riktningen. Lyssna, Sveriges statsminister duckar frågan. Att alla de som orar sig för det här hör att man duckar frågan. Det där är ju intressant. Jag svarade ju alldeles nyss på frågan. Men inte, ni... varför ni inte skärper straffen? Jo, vi skärper straffen. Det kommer ytterligare lagstiftning nu under våren. Och jag tycker att det är bra att vi kommer få bred uppslutning i riksdagen för det. Det ni gör biter inte. Ni låser in fler för att fransk polis hade möjlighet att göra saker som svensk polis inte hade. Det ni gör biter inte. Det som skulle kunna bita... Det säger ni, precis som Ebba påpekar, nej till. Nej till anonyma vittnen som man vågar vittna. Nej till att göra det straffbart och vara med ett kriminellt gäng. Det är fortfarande fullt lagligt. Nej till omvänd bevisbörda. Så att den som saknar inkomst men ändå har en miljonbil och dyr klocka får behålla sin egendom. Ni säger nej till det som biter. Tack, Annie Lööf. Nej, men jag förstår ju varför man vill låta högst och hårdast i den här debatten. Men man måste ju lägga fram åtgärder som får effekt. Alltså anonyma vittnen säger både svenska domstolar och Europadomstolen inte får läggas till grund för en helhet i en dom eller för väsentliga delar. Omvänd bevisbörda. Hallå, vi har ett rättssystem i det här landet som talar om att man är oskyldig tills man döms. Och ta visitationszoner som går in på de mänskliga grundläggande fri- och rättigheterna. Som handlar om att man raserar förtroendet mellan de som bor i området senare. Och polisen. Mm. Alltså vi ska vara tuffa, vi ska ha starka skärpta straff. Vi ska se till att fler får vittna. Vi ska se till att vi har robusta rättssystem. Men vi ska inte rasera det svenska rättssamhället. Märta Stenevi. Precis. Vi ska krossa gängen. Vi ska inte krossa rättsstaten. Visitationszoner är ju ett fruktansvärt förslag som skulle innebära att man misstänkliggör en hel befolkning. Tiotusentals personer som går till jobbet varje dag, som sköter sin skola, som inte vill någonting annat än att leva ett hederligt liv ska alltså misstänkliggöras för att i era ögon vara gängkriminella. Istället för att vi ska klara att fånga upp de barn som är på väg att hamna snett så att vi inte har nyrekrytering in tack, i gängen. Tack Märta Stenevi, vi kommer tillbaka till visitationszoner. Jimmy Åkesson. Men det blir så tydligt också i den här debatten att det handlar återigen om politisk vilja. Här har vi ett gäng som har lett det här landet nu i 7 år, även Märta Stenevi. Faktiskt, även om ni nu då har lämnat skutan. Och ni har skapat den situation vi befinner oss i. Och sen har vi en opposition som säger att vi vill någonting annat. Det här duger inte, det ni gör det biter inte. För jag förstår inte hur man kan rösta på de som har ställt till det här faktiskt. Det för mig är det helt obegripligt. Byt regering, få ett maktskifte så att vi kan få en ny riktning för Sverige. Nooshi Dadgostar.
Nej, men man ska komma ihåg att om man begår så här grova brott, då är man ju beredd att dö i den här verksamheten. Man kan ju dö när som helst när man är med i ett kriminellt gäng. Att då säga att vi ska höja ditt straff med några månader till ifall du lagförs, det är så att säga kommer kanske inte att bita. Det är ganska naivt att tro det. Vi måste stoppa pengarna. Vi måste ge mer pengar till tullen så att de stoppar narkotikainförseln och stoppar polisen. Alltså vi måste göra mycket mer effektiva insatser här. Det är det som jag tycker inget tack, parti har sagt. Tack, Sabuni. Ja, jag är tillbaka till föräldransvar, jag är tillbaka till skolan, jag är tillbaka till socialtjänsten. Det är klart att man måste sätta in åtgärder väldigt tidigt. Och för många av de här barnen så får man inte ens sätta in åtgärderna för att föräldrarna säger nej. Det vi har läst de senaste dagarna om propaganda som sprids om att svensk socialtjänst kidnappar muslimska barn. Det där är ju dumheter som verkligen regeringen måste agera på. Därför att socialtjänsten är det som ska hjälpa de här familjerna, inte hjälpa dem. Och når vi inte familjerna med den informationen så riskerar de att förlora sina barn. Det får bli slutordet i den här akten och vi ska prata mer om det här ämnet, eller hur? Ja, för när vi kommer tillbaka då ska det handla om de 61 områden i Sverige som enligt polisen drabbas allra hårdast av gängkriminaliteten. Ja, Markus, fick du något nytt med det här? Ja, men jag sa att det här är en het potatis politiker och det blev en het potatis. Statsministern fick det ganska hett om öronen. MKDSD går till frontalangrepp i just den här frågan som de ser som en vinnarfråga inför valet. Sen fick vi också inspel från Miljöpartiet och Vänsterpartiet som är lite andra ingångar i frågan. Vill ni höra mer om Markus analys så riktar ni telefonen mot QR-koden i bild. Så ligger det till och vi är strax tillbaka. Missa inte det. Ja, men låt oss ta en span här och kolla på. Välkomna tillbaka till TV4:s partiledardebatt, årets första, där vi fortsätter att tala om en av valets stora frågor. Det handlar om lagordning. Ja, och nu ska det handla om hur partierna vill öka tryggheten i de områden som är mest brottsutsatta. Men först Markus, du har mer fakta. Ja, de som drabbas av gängkriminaliteten, det är ju inte minst de som bor i de så kallade utsatta områdena. 61 stycken till antalet. Och ni ser här på kartan väldigt mycket i Stockholmsområdet. Även Göteborg och Skåne, men också städer som Växjö, Borås, Linköping, Örebro, Uppsala och Borlänge. Flera platser här i södra Sverige. Det är faktiskt över 500 000 invånare som bor i de här utsatta områdena. Och de skiljer sig lite grann från övriga Sverige. Andelen invånare här med utländsk bakgrund, hela 74% jämfört med 25% i Sverige som helhet. Och det är flera olika faktorer som skiljer här, till exempel boendeformen. Hela 76% i de utsatta områdena bor i hyresrätter mot 30% i Sverige som helhet. Och svenska politiker, Sverige överhuvudtaget, även media, har sneglat väldigt mycket på Danmark när det gäller både utsatta områden och kampen mot brottsligheten. Och de utsatta områdena i Danmark har mycket likheter med Sverige. Det är hög arbetslöshet, invandring och kriminalitet. Samtidigt som det är låga inkomster och låg utbildning. Och när det gäller Danmarks utsatta områden så har man fokuserat mycket på brottsbekämpning. Kombinerat med att göra de här bostadsområdena attraktivare. Till exempel genom att helt enkelt riva en del utsatta områden. Och när det gäller Danmark som helhet har det haft mycket fokus på hårdare straff för gängkriminella. Även för skjutningar. Och en sak som danskarna också har satsat på, det är så kallade visitationszoner. Det handlar alltså om att polisen utan konkret misstanke kan visitera vem som helst inom geografiskt avgränsade områden. Och det här är en fråga som splittrar de svenska partierna. Tack så mycket Markus. Jimmy Åkesson, hur blir ett område tryggare med visitationszoner? Ja, det blir det ju därför att då har polisen befogenheter att ta reda på om någon är kriminell eller har en kriminell livsstil på ett annat sätt än vad man har idag. Och det är klart att det leder framåt. Så att det behöver vi ha. Men jag tror inte att den här debatten eller valkampanjen för den delen är så bekänt av att vi egentligen diskuterar små enskilda förslag. För det handlar om den större bilden. Här har vi en regering som har ställt till oerhörda problem genom invandringspolitik, kass integrationspolitik. Det är det handlar om och det är det vi måste få ordning på innan vi kan lösa den här tack, situationen. Tack Jimmy Åkesson. Magdalena Andersson, blir ett område tryggare med visitationszoner? För att det är klart att polisen ska ha goda möjligheter att visitera och eftersöka vapen och sånt. Men också så för att få människor att vittna, då bör det finnas ett förtroende mellan människor som bor i ett område och polisen. Och jag är inte säker på att visitationszoner är rätt väg att gå där. Men precis som
många säger så är ju helt avgörande för att stoppa kriminaliteten att vi har områden i Sverige där ungdomar ser en annan framtid än att gå med i de kriminella gängen. Och där finns mycket som behöver göras. Ulf Kristersson? Ja, visitationszoner är ett sätt för polisen att ta tillbaka kontrollen från de som nu har tagit över områden. Tillsammans med tre andra konkreta saker. Det första är dubbla straff för gängkriminella. Då de inlåsta dubbelt så länge kan inte rekrytera in nya. Det andra är anonyma vittnen så folk vågar vittna utan att hotas till livet efteråt. Och det tredje är utvisa de utländska medborgare som begår brott i Sverige. Det gör vi knappt alls idag. Nooshi Dadgostar. Som ni märker så kommer varken Magdalena Andersson eller Ulf Kristersson att lösa detta därför att vi måste stänga narkotikakranen. Alltså, anledningen till att vi har utsatta områden är ju också och att det begås brottslighet där. Det är ju för att någon köper narkotika inne i innerstan för väldigt mycket pengar. Men det vågar inte de här stöta sig med. Vi måste våga se det. Och detta ska ske i kombination då med att vi förstärker de här utsatta områdena naturligtvis. Ta tillbaka kontrollen över skolan, se till att socialtjänsten får mer resurser och mer liksom trygghet in i området. Tack. Nyamko Sabuni, ditt parti säger numera nej till visitationszoner. Mm. Jag håller med Ulf och många andra i väldigt många av de frågorna som man lyfter upp här. Men det är inte visitationszoner som skapar trygghet i utsatta områden så som ni ställer frågan. Ja, vi går till val på ett program med 200 förslag för att lyfta utsatta områden. Fler barn måste klara skolan. Jag menar att ju mer vi investerar i skolan, desto mindre behöver vi investera i fängelser. Fler föräldrar måste komma i arbete. Det är så vi får ordning på de här områdena. Och det kräver verkligen maktskifte när man pratar med statsminister. Ebba Busch, är det ett val mellan antingen eller här? Nej, vi behöver göra så mycket från så många olika håll. Men jag undrar vad Nooshi Dadgostar kom med ganska hårresande påstående här att vi inte skulle vilja stöta oss med knarkhandeln i Sverige. Tvärtom, vi vill ge tullen utökade befogenheter, polisen utökade befogenheter. Men på vilket sätt är det ekonomiskt rationella skäl som driver de förnedringsrån vi har sett nu? Att man våldtar barn på väg hem ifrån skola eller fotbollsträning, kissar på dem, förnedrar dem, filmar och dokumenterar det. Det är en ny typ av brottslighet som kräver andra åtgärder. Det är inte tack, bara utsatta Ebba områden. Bush, Nej, men jag märker ju här nu att Ebba Busch vill smita från frågan för att hon vill inte göra någonting. Vad är frågan? Åt det. Vi måste ju få ett nattliv, ett restaurangliv utan narkotika. Det måste vara fritt från narkotika. Vi måste ju våga se det. Man kan menar du att inte få det? Fortsätta denna narkotikahandel helt fritt så som det ser ut idag. Och det vågar ju ingen ta tag i. Det är ju det här som ger så oerhört mycket pengar till gängen. Alltså hade det inte handlat om detta hade vi inte haft det här våldet. Men det måste vi få svara på att vi inte vill störa ut knarkhandeln. Det stämmer ju inte. Vi vill se till att det blir 50% mer poliser i Sverige. Vi måste upp till tysk nivå vad gäller antal poliser. Det skulle göra jättestor skillnad. Men vi har personer i Sverige som inte vill bli en del av det svenska samhället. De måste störas ut. Där är visitationszoner en avgörande del. Och det är ju inte bara utsatta områden. Stockholms innerstad eller vissa Stockholmsförorter. Det är på väg att bli hela Sverige en helt utsatt område. Det är Tranås, det är Värnamo, det är Lund, det är Karlstad. Det är för dem vi måste stå upp. Och då krävs också visitationszoner och fler Annie poliser. Lööf, visitationszoner hårdare tag kan också bli kontraproduktiva. Säger ni. Hur menar du då? Nej, men det är klart att vi ska ha strängare straff. Vi ska ha ökad polisnärvaro. Men rubriken för den här debatten är utsatta områden. Jag skulle faktiskt vilja lyfta alla de människor som bor i de här områdena. Som är hederliga. Som vill göra rätt för sig. Alla de barn och unga som jag träffar. Som vill känna framtidstro. Den högstadieelev som sa till mig när jag frågade. Vad ska vi göra för att ni ska känna att ni vill bo här? För att ni ska kunna utvecklas. Se till att jag får ett sommarjobb, ett extrajobb, en fritidsaktivitet. Och det visar ju också forskning från Danmark nu. Att tack, Märta Stenevi. Ja, men om vi vill bygga tillit till myndigheter i utsatta områden, om vi vill att barn ska ha framtidstro och en tro på att de ska klara sig i samhället, ja, då kanske vi också måste kalla en spade för en spade. Någonstans att peka ut alla som bor i ett invandrartätt område som potentiellt kriminella. Det är ingenting annat än ett rasistiskt förslag. Och det skulle undergräva
all tilltro till myndigheterna. Det skulle undergräva all framtidstro för de barn som sköter sig, för alla de hedliga människor som inte vill annat än slippa skjutningarna i området. Tack så mycket, Jimmy Åkesson. Ja, de kan ju slippa skjutningar i sitt område. De kan slippa farliga människor med vapen och vad det nu är i sina områden om polisen har befogenheter att kontrollera misstänkta personer som bär på vapen och liknande. Det är ju det som är själva polisen poängen. Polisen har ju det. Nu var det faktiskt replika. Jag som pratade här. Här måste jag få vänta. Jag har ju massa sekunder kvar här, ser jag på klockan dessutom. Så att jag använder gärna dem. Men så att någonstans så måste man ju välja här. Antingen så har vi den här mjukislinjen som vi har haft nu i decennier i de här områdena, vilket jag menar har skapat den situation som vi har idag. Eller så tar vi tag i det. Vi tar tillbaka kontrollen över de här områdena och accepterar inte att samhället kapitulerar. Att polisen ska ha verktyg att gå på de gängkriminella, till exempel genom vistelseförbud eller genom att visitera dem man har anledning att misstänka för brott, det är vi helt överens om. Det är fullständigt självklart. Men det vi pratar om är visitationszoner. Det är att peka ut ett helt område. För att man bor inom ett geografiskt område så är man alltså misstänkt och polisen ska få visitera utan misstanke. Det kommer att rasera, undergräva tilltron till myndigheterna och det är ett utpekande av människor som potentiellt misstänkta, fast de sköter sig, fast de klarar sin skola. Det kommer att totalt rasera vid alla möjligheter de barnen tack, har. Tack, Jimmy Åkesson. Det kommer att göra att laglydiga människor som finns i de här områdena får ytterligare skäl att kunna känna sig lite tryggare. Det är det som är poängen med den här typen av förslag. Sen, visst, nu kan vi fastna i det här såklart, ett förslag. Men det krävs ju mycket mer än ett förslag om vi ska komma vidare med det här. Ulf tog upp ett antal förslag. Inte ens de räcker, jag är ledsen. Vi måste göra mycket mer. Vi måste vända utvecklingen. Det är det här handlar om. Och den regering vi har haft nu i 7,5 år snart, de har skapat den här situationen. Nu måste vi få en annan riktning för Sverige och då kan vi inte låta dem få 4 år till att förstöra Ulf det här landet. Kristersson. När jag reser i de områden som du, Annie, nämner där människor arbetar och gör rätt för sig, inte minst företagare som vill ha sina butiker och affärer och verksamheter kvar där, det finns ingenting de tar upp mer med mig då än en enda sak. Se till att tryggheten kommer tillbaka. Mm. Och tryggheten är att polisen har kontrollen, att det inte skjuts. Under era år vid makten har 1675, om jag räknat rätt, skjutningar ägt rum. Vi har 750 ej uppklarade mord. Det skadar allt förtroende för allt vad rättssäkerhet heter. Tack, Magdalena Andersson. Och det är precis, vi har ett väldigt, väldigt stort problem med skjutningar. Och här krävs det både hårda straff, många poliser. Men ska vi bryta detta långsiktigt, då måste vi stoppa nyrekryteringen som vi ser idag. Och då måste ungdomar klara skolan. Och då kan vi inte ha den här marknadsskolan som har idag som driver mot mer segregation. Föräldrar måste lära sig svenska, utbilda sig och jobba så att de är bra förebilder. Och alla ungdomar på glid, där ska samhället gripa in och stoppa den utvecklingen långt innan man tar till ett Ebba vapen. Bush. Ulf Kristersson lyfter alltså upp att det har skett över 1600 skjutningar sedan 2017. Magdalena Andersson svarar att en avgörande åtgärd för detta, det är att stoppa det fria skolvalet så som det ser ut idag. Det är fullkomligt hårresande. Alltså, i kärnan i straffen, kärnan i det vi diskuterar här, det är etik. Det är vilka värderingar som ska gälla i vartenda bostadsområde i Sverige. Och den här regeringen har tappat kontrollen. Det är kontentan. Ska man återta kontrollen och se till att vissa värderingar tack, gäller alla, Magdalena då behövs kraftfullare åtgärder. Ebba Busch lyssnar ju lite selektivt. Det första jag sa är att vi ska fortsätta skärpa straffen, vi ska fortsätta bygga ut polisen och hela rättsväsendet. Men ska vi långsiktigt lösa detta, då måste vi också bryta nyrekryteringen. Se till att ungdomar har andra förebilder där de ser sina föräldrar gå till jobbet, att man klarar skolan så att man kan få ett jobb och därmed också ser en annan framtid än att välja den kriminella banan. Ni ser bara halva problemet. Och därför har ni bara halva lösningen. Man måste göra både och. Nej, vi i Liberalerna ser inte bara halva problemet. Det här är därför jag kommer tillbaka till politiken. Jag blir irriterad varje gång någon måste nämna att det finns arbetande skötsamma människor i de utsatta områdena. Det är naturligt. Det finns i hela Sverige. Det är bara utsatta områden som vi inte kan prata problem och lägga fram förslag hur man ska hantera dem utan att säga att det finns goda människor.
Och jag säger också det, det är anmärkningsvärt att statsminister vill vända på alla stenar. Och en av stenarna hon vänder är ju så att säga att det är friskolorna som ligger till grund för skjutningar i utsatta områden. Det är inte så. Människor behöver chans att komma i arbete. Människor behöver lära sig svenska. Barn behöver klara skolan. Tack, Nyamko Sabuni. Nooshi Dadgostar, förebyggande arbete. Nej, men jag tycker det är talande när Ebba Busch talar att hon vill ha olika värderingsövningar. Det är rena flummet. Alltså självklart handlar det här om bland annat skolan. Alltså vi vet att skolan är en skyddsfaktor ifrån att man ska bli kriminell. Och då måste vi ta tillbaka kontrollen från den här sönderprivatiserade, sönderkommersialiserade skolan som inte fungerar i Sverige. Vi tappar ju stort i skolresultat. Men det är också en viktig faktor för att skydda människor från att gå in i kriminalitet. Det är självklart. Ja, både Nooshi Dadgostar och Magdalena Andersson behöver nog komma in i matchen. Det är ju inte valfriheten för föräldrar som sätter sina barn i olika förskolor som är grunden för den gängkriminalitet vi ser idag. Vi behöver se till att vända skolresultaten, absolut fokusera på kvalitet, skärpa tillsynen. Vi behöver se till att vi får likvärdiga skolor i hela landet. Sen måste vi se till att föräldrar går till jobbet. Vi måste se till att unga människor har bra fritidssysselsättning. Vi måste helt enkelt ingjuta framtidstro och framtidshopp hos så många fler människor än vad vi gör idag i dessa områden. För tack, att vi ska kunna Jimmy knäcka Åkesson, gängen. Har inte socialtjänsten en uppgift här också? Det är klart att socialtjänsten har en uppgift. Vi har ju formligen öst pengar över de här områdena sedan 90-talet. Det har inte hjälpt. Och det vi måste göra nu, förutom att såklart förbättra skolan och allt det här, det är ju att tvinga människor att anpassa sig. Ställ krav på människor att anpassa sig. Lär dig svenska, annars får du inga bidrag. Se till att anpassa dig till hur vi lever här i Sverige, annars får du inga bidrag. Det är det enda, menar jag, tror jag, som långsiktigt kommer att på något sätt kunna vända den här utvecklingen. För att vi kan inte ha människor som lever i Sverige i det här utanförskapet i decennier. Utan vi måste komma åt det. Det är roten till problemet. Magdalena Andersson, ni har ju då haft på ert 34-punktsprogram just att ge socialtjänsten utökade befogenheter. Vad skulle det innebära? Hur skulle det hjälpa? Ja, vi vill att socialtjänsten ska kunna gripa in tidigt och man ska också kunna gripa in även om föräldrarna motsätter sig. Och ska vi klara det här, då måste ju hela samhället ställa upp. Från regeringens sida, vi ska skärpa straffen, anställa poliser och vi ska se till att kommuner har mycket pengar. Men då måste kommuner också sluta upp. Då duger det inte som vi ser i Stockholm där Moderaterna använder de pengar de får från staten till att sänka skatten och skära ner i socialtjänsten samtidigt som det kommer larmrapporter från hur läget är på Järvafältet. Tack, Ulf Kristersson. Ja, men det är ju inte så att en 15, 16, 17-åring som är beredd att råna, förnedra, kissa på någon annan står där i valet mellan att göra det eller gå och spela biljard på fritidsgården. Det är inte så det funkar. Det här är ju människor som år efter år efter år har tolererats. Där föräldrarna inte tar ansvar. Där skolan inte håller ordning på dem. Alltså, så här kan man inte hålla på. Ni pratar om alla saker, men det händer ju ingenting överhuvudtaget. Ja, men varför skär du då ner? Varför skär dina partivänner i Stockholm då ner på socialtjänsten som ska nu ska jag berätta för dig hur socialt arbete funkar. Riktigt socialt arbete, det är att föräldrar går till jobbet, kommer hem med en inkomst, håller sig nyktra, sköter sig. Riktigt socialt arbete, det är att barnen lär sig någonting i skolan, att de talar svenska, att de får ett jobb. Riktigt socialt arbete, det är inte lite allmänt pyssel. Det är svåra saker, men allt det här som ni brukar vara emot, ställa krav på människor, komma ur bidragsberoende, hårda krav för att lära sig svenska språket, det är det som krävs. Det är lite intressant det Ulf Kristersson tar upp här. För om man tittar på Danmark då, som man ofta vill lyfta fram, så säger den forskningsrapporten som har tittat på det här att för en ung människa som har haft en fritidssysselsättning, till exempel spelat fotboll och ett extrajobb, så minskar det kriminaliteten med 25% under ett år. Så det är ju jätteviktigt att se till att ha detta. Jag var i Berga i Linköping i torsdags, träffade ju socialtjänst, fritidsaktiviteter och det är jätteviktigt. Delar. Vi behöver inte prata förbi varandra. Vi ska vara tuffa mot brott och då är det förebyggande arbetet minst lika viktigt som det med stränga straff och ökade poliser. Ni vill ju också ge socialtjänsten rätt att ingripa tidigt. Vad innebär det i praktiken? Jag bekymrar mig för att vi lever i två Sverige. Ett Sverige där lagen gäller och ett Sverige där gängen och kriminella klaner har tagit över. Socialtjänsten är jätteviktig. Men jag vet inte om alla här har missat den tystnadskultur som råder i de här områdena. Där socialtjänsten hotas och inte kan utföra sitt arbete
Vi behöver se till att socialtjänsten kan utföra sitt arbete. Hur mycket vi än tycker att de ska hantera de här problemen tidigt, så kommer de inte göra det när de är skrämda till livs. Så att vi behöver se till att de kan avlastas och de har lagstöd för att kunna få det skydd de behöver. Ja, och återigen så blir det skillnad på Sverige och Danmark. Alltså här så sa 34-punktsprogrammet, där sa ni alltså nej till hälften av de åtgärder som rikspolischefen efterfrågade. Medan i Danmark så ställde man upp från höger till vänster och sa ja till allt. Och en sak som polisen har efterfrågat, det är ju möjligheten att bryta sekretessen i mycket högre grad mellan socialtjänst, skola och polisen. Och det är någonting som vi behöver få till. Och där har återigen regeringen förhalat den här frågan. Vi borde minska misstänktas möjlighet att få insyn i förundersökningar. Det säger man också nej till. Men vi pratar om hur vi ska bygga trygghet i utsatta områden. Och sen så glider vi tillbaka på kriminalpolitik hela tiden. Trots att vi vet att de tidiga insatserna, trots att vi vet att satsningen på barn, att satsningen på framtidstro, att satsningen på att komma i arbete är det som gör allra, allra störst skillnad om vi ska kunna bryta kriminaliteten framåt. Och ändå så halkar vi tillbaka hela tiden. Du skojar om fritidsgårdar. Allvarligt talat, de 10-åringar, de 8-åringar vars föräldrar inte har råd med fritidsavgiften, ja, de behöver någonstans att varna deras föräldrar att jobba sitt andra skift. Tack. Det är det vi behöver förstå i de utsatta områdena. Jag skojar verkligen inte om fritidsgårdar. Och jag skojar heller inte om ett allmänt preventivt arbete. Men när vi pratar om ungdomar som begår bestialiska brott mot andra, då är det inte socialtjänstens kärnkompetens att lösa den här saken. Nej. När socialtjänsten behöver polisbeskydd, precis som Nyamko Sabuni antyder, då är det en statlig liksom, fundamental uppgift att lösa det först. Då hjälper inte lite allmänt förebyggande insatser. Då krävs det ordning och reda först. Men Ulf Kristersson, Magdalena Andersson, den ungdomen innan dess ska klara sig undan från rekryteringen från gängen, då handlar det om förebyggande arbete. Om den 8-åringen inte ska bli en 15-åring som begår brott, då måste vi in mycket, mycket tidigare, därför att vi värnar barnen, därför att vi faktiskt bryr oss om de ungarna som växer upp i utsatta områden, därför att vi inte ser alla barn i utsatta områden som potentiellt kriminella, utan som barn vi tror på och vill ska växa upp och bli starka, självständiga individer. Det är vad fritidsgården. Vilka sociala investeringar krävs då för att bryta den här nyrekryteringen? Jag håller ju med Ulf Kristersson. Alltså de ungdomar som begår fruktansvärda förnedringsrån, där är det ju inte socialtjänsten som ska till. De ska ju bort från gator och torg. Men lyssna på det här. Det är dags att politikerna satsar lika mycket på socialtjänst och skola som på polisen. Det är bara om vi gör båda de här sakerna samtidigt som vi kommer vända den här oerhört negativa trenden. Det är inte jag som säger det här, utan det är chefen för polisens nationella operativa avdelning. Polisen ser behovet av just den socialtjänst Ulf Kristersson pratar med. Problemet är att ni gör varken eller. Varför satsar du inte ni gör varken eller, det är det som är problemet. Vi har efterlyst stöd och det fick vi med i den budget som Sverige nu styr på. Föräldrastöd för att stärka kommunernas arbete med att stötta mammor och pappor för att kunna sätta de där gränserna tidigt som Märta Stenevi är inne på. Och vi pratar om regelförändringar för att kunna bryta den här sekretessen, fånga upp dem tidigt. Men det har ni sagt nej till eller lagt i utredningslådan. Och i andra änden, de skärpta straffen, så vägrar ni att lyssna på de ytterligare åtgärderna som polisen mycket konkret punktar upp. Och då signalerar ni till de kriminella, det är era värderingar som kommer gälla istället för de rättrådiga. Nej, men det här är ju en uppvisning av vad som har hänt med Sverige. Det är väldigt illa ställt i Sverige. Ulf Kristersson har styrt, han drog ner med över 100 miljarder i välfärden, både i skolan, i vården, i omsorgen och socialtjänsten. Han har gjort väldigt dåliga saker, Magdalena Andersson följer ju efter. Så att jag menar, här är ju alla de här människorna är ju ansvariga för att vi har ett så svagt samhälle i Sverige och att vi har så stora problem i skolan, i socialtjänsten. Vi behöver ju bygga Sverige starkt. Tack Magdalena Andersson, är ni ansvariga? Det är dags att faktagranska vad Norsi säger, att alliansregeringen drog ner med 100 miljarder på välfärd. Vad är det för något? Över 100 miljarder, förlåt. Jag sa fel, det var över 100 miljarder. Ja, fakta. Att sänka skatt är inte att dra ner på välfärden. Ja, det ser man. Det är det som är problemet. Att de prioriterar andra saker. Nej, skillnaden mellan oss. Skillnaden mellan oss är att vi vill att fler ska jobba och betala skatt. Inte färre ska betala. Tack, vi ger ordet till Magdalena Andersson.
Regeringen har ju kommit med rekordstora tillskott till både kommuner och regioner för att de ska kunna ha en bra socialtjänst, bra skolor. Problemet är ju att när Ulf Kristersson eller Ebba Busch styr här i Stockholm, då sänker de skatten och sparar på socialtjänsten. I Stockholmsregionen, då lägger pengarna på hög. Och så har man inte pengar som behövs i barn- och ungdomspsykiatrin. När Sverigedemokraterna styr, nej, men då sparar man på den arbetsmarknadspolitiken som skulle göra att utrikesfödda kvinnor kan komma in på arbetsmarknaden och ungdomarna får andra förebilder. Och det får Sverige tyvärr bli sista ordet i den här valårets första tv-debatt. Så ligger det till. Tack snälla för att ni deltog här ikväll. Tack så mycket för att ni tittade där hemma och vi hoppas att ni har blivit något lite klokare i alla fall i vad partierna står i de här frågorna. Vi är tillbaka den 30 maj. Då blir det nya ämnen och en ny partiledardebatt. Och Markus kommer att fortsätta analysera och kommentera och det blir också intervjuer med partiledarna. Ni hittar dit genom att rikta er telefon mot den här QR-koden. Glöm inte 22-nyheterna också. Tack för idag. Tack för idag.